Du får prata med polisen vad som har hänt här då. Ja, okej. Okay. Londonviadukten, våldtäkt, precis hänt. Jag har tjejen på bussen. Det är skit folk. Har det precis skett eller? Såg, hon stod bredvid en snubbar, så stannade jag med bussen, så kom hon springande och hon säger att det är en våldtäkt. Mm. Uppdrag granskning ikväll. De sa att de var barn och de begick en grov gruppvåldtäkt här på Fåfängan i Stockholm. När papperna kom in så uppgav två stycken att de var 13 och två stycken att de var lite över 15, att de var 16, 17 någonting skulle jag tro. Men var de verkligen barn? Välkomna till höstens första Uppdrag granskning. Förra året så kom det fler ensamkommande barn och ungdomar till Sverige än till något annat land i hela Europa. Och de flesta av dem hade inga ID-handlingar. Om du kommer hit och säger att du är under 18 år, då har du rätt till hem, skola och god man och mycket stora chanser att få stanna i landet. Vill du lura systemet så har du alltså allt att vinna på att uppge en felaktig ålder. Är då detta ett större, allvarligt problem eller inte? Bland de som har förnekat det, där finner vi exempelvis Rädda Barnen. Det är lite grann den här rottan i pizzan-frågan. Det går mycket myter i sociala media om alla de här vuxna som ska finnas bland barnen. Myt eller verklighet? Går det egentligen att med säkerhet fastställa en persons ålder? Vi ska titta närmare på två fall där åldersbedömningen är helt avgörande. I november 2015 kommer 12-årige Aden till HVB-hemmet Svärdet i Alvesta. Han har flytt till Sverige från Afghanistan. Och det här året är han en av 35 000 ensamkommande barn och ungdomar som kommer hit utan sina föräldrar. Flykten har pågått länge och varit farlig. Men nu är Aden äntligen i säkerhet. Ganska snart reagerar personalen på att han är så ung. Alla andra som bor där är flera år äldre. Kommunen inser att Adens placering kanske är olämplig, men för tillfället finns ingen annan lösning. Sju veckor senare går Aden till personalen på HVB-hemmet. Han berättar att han några timmar tidigare besökt den här sjön i skogen med två andra ensamkommande, Fares och Hamid. Aden berättar nu att Fares våldtagit honom, att han försökt fly men inte lyckats, att Hamid filmat med mobilen och sen också våldtagit Aden. Fares och Hamid grips. Båda har sökt asyl i Sverige utan ID-handlingar. De säger att de är 15 år och kommer från Afghanistan. Frågan är om de talar sanning. Sedan 2006 har antalet ensamkommande barn och ungdomar som sökt asyl i Sverige ökat. Lika länge har frågan om medicinska åldersbedömningar debatterats. Problemet är att det inte går att slå fast en exakt ålder på en person såvida man inte bevittnat själva födseln. Hösten 2015 aktualiseras frågan när 10 000 flyktingar i veckan söker asyl i Sverige. Den högsta siffran någonsin. Hjärtligt välkomna. Idag så kommer vi att tala om de nya åtgärder som regeringen avser att införa med anledning av flyktingsituationen. Därför behöver vi kraftigt minska antal asylsökande som kommer till Sverige. Vi kommer också att finna en ordning så att medicinsk åldersbestämning av asylsökande kan tillämpas.
De metoder som finns för att uppskatta en ålder bygger på statistiska bedömningar. Och debatten i Sverige handlar om vilka metoder som ska användas. Det är en maktkamp som pågått i flera år, som ställt myndigheter mot varandra och som satt vårt rättssystem i gungning. Vi ska ta reda på hur det går till när man söker asyl som ensamkommande barn och ungdom. Det första som händer är när man anmäler sig direkt hos oss och vill söka om asyl. Då gör vi ett samtal där vi tar vissa uppgifter. Ett ganska kort samtal. Det handlar om vilket namn, nationalitet, vilken ålder man uppger, var föräldrarna finns. Väldigt basala uppgifter egentligen. Det första mötet hos Migrationsverket är avgörande. Är man under 18 år väntar placering på hem, skola och en god man. Är man över 18 hamnar man på ett asylboende och behandlas som vuxen. Det vi kan göra där då utifrån åldersperspektivet, det är ju att om vi ser att det är uppenbart att individen är över 18 år, då kan vi fatta ett beslut om att skriva upp åldern. Hur kan man se, liksom, hur kan det vara uppenbart att personen är över 18? Ja, det där är inte helt lätt, för det ska vara uppenbart för var och en. Det ska nämligen vara väldigt, väldigt tydligt. Och då pratar vi ju sällan om personer som är några år över, utan man måste vara en bra bit över 18 år antagligen för att det ska vara uppenbart. Och om det då inte är uppenbart, man inte riktigt vet, det finns inga ID-handlingar, ingenting som styrker åldern, vad gör ni då? Då registrerar vi de uppgifter, födelsetid, som barnet själv uppger i det läget. Handläggarna som gör den första bedömningen på Migrationsverket, vad tittar man efter, liksom gråa hårstrån eller skäggväxt, eller vad är det man... Ja, det är ju en sammantagen bild av dels hur du ser ut och dels hur du pratar, vad du kanske berättar om skolgång och annat. Vi får ju ta en samlad bedömning på det. I Alvesta försöker polis och åklagare ta reda på vad som hände 12-årige Aden den där eftermiddagen vid sjön i skogen. All teknisk bevisning finns där, på Aden och på de misstänkta. Men fortfarande har inga ID-handlingar hittats för att fastställa gärningsmännens identitet. Och snart börjar åklagaren ifrågasätta att de skulle vara 15 år. Alltså jag är ju inte expert på ålder, men också när man börjar höra vittnen och så, att ganska tidigt kom det en uppgift att den ena hade sagt att han hade jobbat som bilmekaniker till en anställd på det här boendet, och att det var i Dubai. Och då är det ju liksom lite svårt att vara 15 och hinna jobba som bilmekaniker i ett annat land. Skulle du kunna beskriva, liksom, ändå, du som åklagare, hur problematiken i detta att inte veta åldern på en person? Nej, men dilemmat är ju att, liksom, en person kan säga, ja, jag skulle kunna komma och säga att men jag är 15. Och så bara, jag är 15, jag vet inte när jag är född, jag vet inte var jag kommer ifrån, jag kan inte säga någonting. Det liksom blir väldigt frustrerande. Och det man får försöka göra, det är ju liksom de instrument vi har. Kolla telefoner, ett ärende så tog vi ett nytt beslut om fotografering just för att det fanns uppgifter om att han hade fått mer skägg. Kolla sådana saker. Och alla de här sakerna gjorde att jag beslutade om att ta ett beslut om kroppsbesiktning för att göra en sån här tandröntgen. Åklagare Emma Berge vände sig till Rättsmedicinalverket för en medicinsk åldersbedömning av de två misstänkta gärningsmännen. En tandröntgen av visdomständerna tas för att undersöka tändernas utveckling. Med hjälp av olika skalor gör en rättsodontolog en bedömning av åldern. Fares anses vara minst 19,2 år enligt skalan. Rättsmedicinalverkets bedömning av Hamids tänder får samma utlåtande, minst 19,2 år. Det betyder att skalan slagit i taket och att deras tänder är helt fullvuxna. Även om Hamid och Fares hade varit 30 år hade resultatet blivit detsamma. Men det finns en osäkerhetsmarginal på 2,5% att de ännu inte uppnått 17,2 år. Tandröntgen, det är ju bara ett verktyg
Och samtidigt kan man ju säga att visdomständerna var klara i det här fallet. Och det är ju å andra sidan, det är 2,5% chans att de är under 17,2. Och här har vi två, påstår man att man är 15. Så det är ju väldigt lite utrymme för att de kan vara 15. Så att det är ju det, är det man får titta på. För det, vi har ju åldern som misstänkt säger. Och så gäller det för mig att bevisa, stämmer den eller inte? Har jag annat som talar för att det är en annan ålder? Och då blir det ju frågan hur mycket man ska behöva uppnå där. Tingsrätten går på åklagarens linje. Fares och Hamid är inte trovärdiga i åldersfrågan. Rätten kommer fram till att de är över 18 år och dömer dem till 2 års fängelse för grov våldtäkt mot barn samt barnpornografibrott. De ska också utvisas. Frågan är om det som hände Aden hade kunnat förhindras. Han flydde krigets Afghanistan 12 år gammal. En resa som hade kunnat kosta honom hans liv. Han sökte sig till tryggheten här i Sverige. Istället hamnade han på ett HVB-hem med vuxna män. Män som våldtog honom. Vi ska träffa dem som var ansvariga för Adens placering på HVB-hemmet. Vi började märka i slutet av september att det började komma barn och att Migrationsverket anvisade till oss. Och så ökade det på, och i november, så under november och december kunde det komma mellan 6 till 8 barn i veckan här. Det var en mycket stark inströmning. Alltså 46 barn kom anvisade under de här månaderna och 17 barn kom då på egen hand. Så det var en väldigt stor förändring för vår verksamhet. En stor förändring för verksamheten. Hur vet ni då att det är barn och ungdomar som kommer? Det säger ju Migrationsverket. Mm. Det är ju den första registreringen där. Mm. Det är den vi får gå på. Vi får ju lita på det, att det stämmer. Men varför gör ni inte en egen bedömning? Bedömningen har ju varit att de varit under 18 år. Vi har hanterat dem som under 18 år. Så ni har gjort en bedömning och kommit fram till att ni också tycker att de är under 18, eller? Ja, vad ska vi svara på den här frågan? Vi har ett boende där vi tar emot barn. Vi har ett avtal med barn mellan 13 till 18 år. Migrationsverket tar emot barn, anvisar dem till vår kommun. Vi utgår från att när Migrationsverket träffar de här barnen, för de är uppenbarligen gjort, gör en första bedömning. Det är nu vi inser att ingen myndighet verkar vilja ta ansvar för frågan om åldersbedömningar. För på Migrationsverket säger man att det är upp till kommunen att göra en egen åldersbedömning av ensamkommande barn och ungdomar. Vi lämnar en individ till socialtjänsten i kommunen. Det är de som ansvarar och utreder och bedömer vilken typ av boende som är mest lämpligt för den här individen. Men det är ju ni som har sagt att det är barn som ni har lämnat över i socialtjänsten? Nej, vi har sagt att det är en individ som inte är uppenbart över 18 år. Det är det vi säger i det första läget. Ja, jag vet inte vad. Alltså, det är väl så. Ja, vi har ju ett avtal att ta emot barn från 13 år och uppåt. Och vi har våra boende för asylbarn och där placerar vi de här barnen. Men förstår ni vad Migrationsverket säger här? Att de har inte sagt att det är ett barn, menar de. Mm. Utan de har sagt att de har skickat en individ till er som inte uppenbart är över 18 år. Sen ska ni göra en bedömning när den här personen, individen, har kommit hit. Och då är frågan, varför har ni inte gjort den då i det här fallet? Vi utgår ju från att, som sagt, när Migrationsverket skickar ett barn som är under 18 år, för det är ju det, annars blir man ju asylsökande, då är man inom det åldersspannet. Och
Som sagt var, under november, december så hade vi att göra att bara ta emot de barnen. Liksom bemöta dem som att de är under 18 år. Migrationsverket valde att skriva in Hamid och Fares som 15 år gamla när de sökte asyl i Sverige. Och Alvesta kommun valde att gå på Migrationsverkets uppgifter. Kanske hade det som hände i Alvesta inte hänt om en medicinsk åldersbedömning gjorts redan innan de hamnade på HVB-hemmet. Kanske. Det är det ingen som vet. Vi får ta del av ett hittills opublicerat polisförhör med Fares. Ett förhör som handlar om hur gammal han är. Hur gammal är du? Jag är 16 år. 16 år, säger du att du är. Nej, min pappa och dem har sagt till mig att du fyller 16 år. Men afghaner som kommer till Sverige så säger de sin ålder 2-3 år yngre. Varför gör de det? För att de ska studera här. Det är därför. Okej, så afghaner som kommer till Sverige säger att de är 2-3 år yngre än vad de egentligen är. Ja, det stämmer. Okej, vilka var det som sa detta? När jag var i Malmö, då när vi skulle söka asyl, det var ju många afghaner som sa sin ålder yngre för att de skulle studera. Och det är därför jag också sa min ålder under 18 för att kunna studera. Vad hade du sagt om du inte hade vetat det då? Jo, jag kanske hade sagt 18-19. Vi är på väg till Båstad. Här finns Håkan Mörnstad. Han är pensionerad rättsodontolog från Rättsmedicinalverket, men fortfarande aktiv. I 40 år har han undersökt tänder och han är en ivrig förespråkare av åldersbedömningar på ensamkommande barn och ungdomar. För det första är åldern en del av ens identitet. En rätt ålder förutom namn är en viktig del av identiteten. Och gissningsvis så uppger många av de ensamkommande barnen en låg ålder. Det kan inte stämma att alla är mellan 15 och 16 år och inga är 17, 18, 19. Och det är fullt förståeligt. Jag hade också använt den metoden för att jag behövde komma in någonstans. Därför är det stora fördelar med att vara barn och det är man upp till 18 år. Och då är ju frågan ifall vi ska tillåta att man ljuger om sin identitet här. Hur ser du på den här kritiken då som har framförts om just tandröntgen? Att det finns ju ändå felmarginal där. Ja, det finns det och det är alla medvetna om. Hur ser du på det? Du kan ju ändå ställa till det för en person om man till exempel står åtalad. Det kan det göra. Men det viktiga här är ju att man ska använda en kombination av metoder som täcker varandra. Att du menar att det blir mer rättssäkert då? Ja, ju fler metoder så. Och speciellt kombinationen med tänder och skelettutveckling är en fördel. För de är inte direkt beroende av varandra. Jag tänker på läkaretiken då. Är det försvarbart att uppskatta åldern på asylsökande barn och ungdomar med tandröntgen? Ja, det kan diskuteras. Det är ju så att inom vården så är man alltid patientens advokat. Ska göra allt för sin patient. Och därför kan det ju vara ett bekymmer, ett etiskt bekymmer inom vården. Och därför ska det här inte göras av vården. Utan det ska göras av rättsmedicin. Rättsmedicin har inga sådana hänsyn. Det är kallt stål utan hänsynstagande till individen. Det är också därför viktigt att de som nu gör undersökningar av röntgenbilderna inte träffar individerna som är asylsökande. Det är så lätt att fatta sympati för dem. Debatten kring åldersbedömningar har pågått i flera år, men eskalerar 2012.
Då ger Socialstyrelsen klartecken för tand- och handledsröntgen på asylsökande i övre tonåren. Det blir starten för en konflikt som pågår än idag. Barnläkarföreningen protesterar. Så gör även Tandläkarförbundet. De menar att metoderna är för osäkra. Migrationsverket får svårt att upphandla avtal med landets sjukhus. Och motståndet bland barnläkare är så kompakt att Migrationsverket till sist ger upp. Idag ger de bara information till ensamkommande om att det finns möjlighet att göra en medicinsk åldersbedömning. Men bara om man själv vill. Vi informerar om att de har den möjligheten, ja. Ja, och ni bekostar den. När ni då får underlag för att den är gjord, får ni också se vad resultatet är? Jag vet ärligt talat inte om vi har fått in någon enda sån här. Det kanske vi har. Jag har inte koll på alla ärenden på den här myndigheten. Men det är väldigt ovanligt. Okej. Varför det? Ja, en grundläggande medicinsk åldersbedömning får vi inte in, eftersom bland annat så har ju då Advokatsamfundet sagt till sina medlemmar att man inte bör medverka till det här. Barnläkarföreningen har också gjort uttalanden om att man inte vill göra det här. Så det är svårighet. 35 000 ensamkommande barn och ungdomar sökte asyl i Sverige förra året. Men under 2016 har bara enstaka medicinska åldersbedömningar lämnats in till Migrationsverket. Vi vet att många fler har gjorts, för de görs här av Håkan Mörnstad. Men bedömningarna når inte Migrationsverket. De skickar jag till det offentliga ombudet. Jag har egentligen ingen som helst relation till Migrationsverket. Och många är mycket angelägna att tala om att du får inte skicka det här till Migrationsverket. Mm. För att? Ja, resultatet kan vara till nackdel för den sökande. Håkan Mörnstad har gjort cirka 200 åldersbedömningar sedan sommaren 2015. Det handlar om fall där Migrationsverket redan sagt att en asylsökande är myndig. Och enligt Mörnstads bedömningar är minst 70% av dem han undersökt över 18 år. Nej, förlåt mig. Så är man 16,7. Antalet barn som blir felbedömda är så stort. De här metoderna har en så låg precision att de inte är lämpliga. Det finns bara väldigt dåliga metoder. Det här är barnläkaren och professorn Anders Hjern. Han leder Barnläkarföreningens kamp mot tand- och handledsröntgen av ensamkommande barn och ungdomar. Den största anledningen är felmarginaler på flera år som kan slå både uppåt och neråt. Något som kan spela en avgörande roll för en ensamkommande, över eller under 18 år. Rättsmedicinare är vana att använda inte så väldigt precisa metoder i sitt arbete, och i andra sammanhang kan det vara helt okej. Okay. Om man till exempel ska tala om ett förkolnat lik som hittas efter en brand någonstans, och så har man tänder att titta på, då är det till hjälp att veta om det är en person som är ungdom eller en person som är äldre som man har hittat. Det är en helt annan sak när man ska bedöma ålder hos en ungdom som är levande och som, när beslutet får sådana konsekvenser som det får, menar vi. Så då menar vi att man måste ställa helt andra vetenskapliga krav, och som en del rättsläkare har svårt att hålla med om. Debatten kring detta med medicinska åldersbedömningar har ju lett till att vuxna placerats med barn på HVB-hem runt om i Sverige. Hur ser du på det? Det är naturligtvis olyckligt. Det är verkligen ingenting som är bra. Men det har blivit en väldigt förenklad diskussion i media om att orsaken till att det händer en del saker på HVB-hem och gruppen, det skulle vara att man placerar vuxna med barn. Men det är inte det som är det grundläggande skälet. Då vet man ingenting om kriminalitet och ungdomar, om man drar den slutsatsen. Jag berättar för Anders Hjern om fallet i Alvesta.
om Fares och Hamid som sa att de var 15 år och som våldtog 12-årige Aden. Att åldersbedömningen visade att de sannolikt var minst 19,2 år gamla. Jag tycker att helt andra krav, att man har rätt att genomföra, ställa andra krav på åldersbedömningar som görs hos personer som har begått brott. Så du menar att om man har begått ett brott så är det okej med tandröntgen? Ja, då måste man använda de metoder som finns. Men varför är det okej där? Därför att då är situationen en annan. Man har begått ett brott. Men jag förstår inte. Du sa ju före här att man kan ju vara att barn och ungdomar även kan begå brott. Så jag förstår inte varför är tandröntgen okej här? Därför att man har inte rätt att ställa samma krav med precision i den situationen som när man ber om asyl. Att söka asyl är en mänsklig rättighet. Att begå brott är att ställa sig utanför samhällets lagar och normer. Och då måste man använda andra principer, menar jag. Även handledsröntgen som du också har förkastat? Ja, i det läget så blir situationen en annan. Och då får man använda de metoder som står till bud. Men jag tänker så här att nu dömdes de här till fängelse. Jag menar 2 års fängelse. Vad händer med din osäkerhetsmarginal här om över eller under 18 år? Alltså hur ser du på den inom rättsväsendet? Inom rättsväsendet så är det ju 15 år som är den riktigt skarpa gränsen. Och den är lättare att, det är lättare att ställa sig positiv till de här metoderna då. Därför att då hamnar man någonstans under den här osäkerhetsmarginalen som både tandröntgen och handledsröntgen har vanligen. Mm. Jo, men då hade de ju fått sluten ungdomsvård. Jag bara tänker, nu fick de ju fängelse. Ja. Alltså hur ser du på det? Ja, hur ser jag på det? Alltså, ja, alltså jag är inte rättsmedicinare utan jag är en flyktingengagerad barnläkare, så att fast du har ändå suttit här i över en halvtimme nu och helt förkastat tand- och handledsröntgen. Nej, i asylprocessen, ja. Ja. Ja, men inte nu. Inte om den asylsökande begår brott. Nej. Då är det okej, tycker ja, du? Ja, tycker du att asylsökande begår brott genom att ansöka om asyl? Tycker du att det är en skillnad mellan att våldta någon eller att ansöka om asyl? Att man kan ställa andra krav på den process som leder fram till asyl? Att man kan kräva en högre nivå av osäkerhet i den bedömningen jämfört mot den som har... Jag tycker ingenting här, utan jag försöker undersöka hur det ser ut. Ja. Och det jag menar är, om man tar det här fallet i Alvesta, så är det ju någonting om man backar då. Varför det här? Då kan man ju säga så här, om man hade gjort tand- och handledsröntgen redan före de placeras på HVB-hemmet, så kanske det här inte hade hänt. Det är möjligt att det skulle ha varit så. Den här gamla metoden som är då handröntgen. I flera år har Anders Hjern kritiserat åldersbedömningar av ensamkommande barn och ungdomar. Hans motstånd har fått stort genomslag i debatten. Jag bestämmer mig för att berätta om ett annat fall. Ett fall där Anders Hjern och Barnläkarföreningen får en avgörande roll. Hallå, hej polisen. Londonviadukten, våldtäkt, precis hänt. Jag har tjejen på bussen. Har det precis skett eller? Ja, jag tror det. Jag såg, hon stod bredvid någon snubbar, så stannade jag med bussen, så kom hon springande och hon säger att det är en våldtäkt. Det är natten till den 9 september 2015. 23-åriga Helena springer i kapp nattbuss 93 vid hållplats Londonviadukten i Stockholm. Jag vet inte vad killen är nu, men... Buss 93 sa du, va? Ja, visst. Jag står stilla här. Ja. Hon har sönderrivna kläder och slänger upp en använd kondom på biljettdisken. Helena gråter och säger till busschauffören att hon blivit våldtagen av 4 personer. Ja, vi kommer gå
komma dit omedelbart. Ja, tack. Men vi kommer fram där. Buss 93 och klonar vi rökland. En halvtimme senare griper polisen tre misstänkta förövare. Det här var en grov våldtäkt. Och väldiga våldsinslag och nästan så att man ville säga att det var sadistiskt. Det gör ju då att man är lite extra noggrann, för man vill ju inte missa något. Dels så vill man ju inte missa för den misstänkte att han ska på något sätt bli anklagad för något han inte har gjort eller något annat. Och dels vill man ju inte missa på grund av målsägaren. Utan jag vill göra ett bra jobb helt enkelt. De gripna bär inga ID-handlingar och pratar inte svenska. Två av dem har sökt asyl i Sverige. Den tredje har planer på att göra det. De påstår att de är 16, 14 och 13 år gamla. Den här kategorin misstänkta, så att säga, unga män ifrån Nordafrika kommer in hit då och då och påstår att de är 14, 15, 13, vad de än är. Och jag bedömer de flesta av dem som varandes i 20-årsåldern. Det är vanligt att de stjäl ifrån folk som sover på tunnelbanan, att de sover på centralstationen och så vidare och så vidare. De benämns som gatubarn officiellt, det vet jag. Mm. Och vad man drar gränsen för barn och inte, det är ju... jag bedömer att de är 18-20-årsåldern. Men det blir ju på något sätt lite patetiskt när man inte gör en åldersbestämning på dem. Och bara tar för gott vad de säger. Det som händer nu kommer att bli avgörande för den fortsatta brottsutredningen. Om de misstänkta inte är straffmyndiga ska de lämnas till socialtjänsten. Men Bo T. Olsson ringer åklagare Kristina Vogt. Utifrån de uppgifterna så gjorde jag bedömningen att här är det ju definitivt sannolikt att de är över 15 år. Så då anhöll jag. Och då kunde jag också fatta beslut om att man tog deras fingeravtryck och DNA. För det hade jag inte kunnat göra om de var under 15 år. En läkare kallas till Södermalmspolisen. Han undersöker de misstänktas genitalier, dokumenterar skador och blåmärken på deras kroppar. Sekret och sperma hittas från offret och från de misstänkta. Och det dröjer inte länge förrän fingeravtrycken ger resultat. Gärningsman 1 säger att han är 16 år. Fingeravtrycken ger en träff i Tyskland, men med ett annat namn och då som 17 år gammal. Gärningsman 2 uppger att han är 13 år. Men med hjälp av Interpol får polisen en träff på hans fingeravtryck. De matchar en person som har ett helt annat namn och är 18 år. Han har också genomgått en tand- och handledsröntgen i Tyskland 2014 som visar att han är i 18-årsåldern. Hans fingeravtryck får också en träff i Norge. Nu med ett tredje namn och ett nytt födelsedatum. Här ska han snart fylla 17 år. Gärningsman 3 säger att han är 14 år. Men enligt fingeravtryck tagna i Tyskland är han 17 år och har ett helt annat namn. Till svenska Migrationsverket har han sagt att han är 15 år. Han har tidigare uppgett två andra namn till polisen och sagt att han är 13 år. Läkaren som kroppsundersöker de misstänkta kommer fram till att gärningsman 2 och 3 är cirka 18 år. Ja, det här med åldersbestämningar eller att komma fram till hur gammal någon är, det är ju en bevisfråga för mig. Jag måste ju, som åklagare, så har jag bevisbördan. Det vill säga att jag måste styrka allt jag påstår. Och jag tycker jag hade ju bra bevisning för själva våldtäkten. Det var inga problem. Bekymret här var ju att bevisa hur gamla de var. Känner du att du med 100% säkerhet vet hur gamla de är? Det är klart jag inte vet. Jag vet det lika lite som någon annan. Jag vet inte ens vad de heter. Jag vet inte var de kommer ifrån. Stockholms tingsrätt finner alla tre skyldiga till grov våldtäkt. Men åldern får avgörande betydelse för deras straff.
Rätten anser att alla tre är straffmyndiga, men under 18 år. Gärningsman 1 får 9 månaders sluten ungdomsvård. Gärningsman 2 och 3 får 6 månader. Hade de dömts som vuxna hade de kunnat få fängelse i minst 4 år. Jag anser att det är allvarligt om man sätter vuxna personer på sluten ungdomsvård. Sluten ungdomsvård är ju särskilt framtagen för att kunna få ungdomar som har hamnat snett och liksom bli återanpassade. De ska ha lite, ja, överhuvudtaget så ska vi hjälpa ungdomar på traven. Och kommer det vuxna kriminella som man blandar in där, så är det de absolut sämsta förebilderna våra ungdomar kan ha. Hur menar du? Varför är det? Ja, det säger väl sig själv. Det är bara att titta på det här brottet. Om vi då ponerar att de är vuxna, vad är det för värderingar de ger till sina medintagna på de här slutna ungdomsvårdena? Så det är ett jätteproblem att kriminella vuxna vistas bland barn. Men det tar inte slut här. Domen överklagas till Svea hovrätt. Och här händer något. Gärningsman 3, han som först sa att han var 14, sen 15 och till sist 13 år. I Tyskland dök han upp under ett annat namn och där var han 17 år. Men Svea hovrätt anser nu att det inte är bevisat att gärningsman 3 är straffmyndig. Domstolen konstaterar att ingen åldersbedömning gjorts och att läkarbedömningen på polisstationen saknar bevisvärde. Gärningsman 3 slipper straff. Vi går igenom förundersökningen och kan inte hitta någonting som ens påminner om att frågan om åldersbedömning varit uppe för diskussion. Frågan är varför? Just i det här skedet så kunde jag inte få någon medicinsk åldersbestämning på dem. Att då, just de här veckorna där det här kom in, så var det inte, fanns inga läkare som ville utföra sådana här åldersbestämningar. Men vad jag gjorde då, det var att jag skickade, vi tog ju då fingeravtryck på dem. Så du menar att under den här tiden när de här förhandlingarna pågick så fick du inte Rättsmedicinalverket att göra tandröntgen på de här killarna? Nej, då gick det inte. Åklagaren säger att ingen på rättsmedicin kunde göra en åldersbedömning. Men när vi kontaktar dem visar det sig inte stämma. De har aldrig ens fått frågan. Kristina Fogt. Jag ringer upp Kristina Fogt som nu förklarar att det handlar om ett ställningstagande hon läst. Ett ställningstagande skrivet av Barnläkarföreningen. I juli 2015 så utfärdade Svenska Barnläkarföreningen ett ställningstagande som innebär att de avrådde sina medlemmar från att medverka i de här åldersbedömningarna. Och då blir det alltså helt plötsligt en fråga för oss åklagare inom ramen för en förundersökning. Och där var det alltså lite, ska jag säga, vi hade egentligen inga riktlinjer hur vi skulle bete oss. Mm. Så att det var de besked jag fick. Och därför gjordes det inte någonting mer. Åklagaren valde alltså att inte begära en åldersbedömning på de som våldtog Helena, för att hon läst Barnläkarföreningens ställningstagande mot tand- och handledsröntgen. Det är skrivet av professor Anders Hjern. Ja, alltså, jag kan inte ta ansvar för vad andra personer, hur de fattar sina beslut. Jag har aldrig överhuvudtaget kommenterat åldersbedömningar i brottsprocesser. Så jag förstår inte varför du överhuvudtaget ställer den frågan till mig. Det jag försöker förstå är liksom, om den här åklagaren väljer att inte göra de här. Ska jag ta ansvar för åklagarens beslut, tycker du? Att hon inte har förstått att min diskussion gällde. Nej, jag frågar dig vad du tänker kring att det är hennes svar. Att hon hänvisar till
det som du skrev i juli 2015 angående tand- och handledsröntgen? Ja, då kan jag bara säga att det jag skrev då var helt korrekt när det gäller de här metodernas precision och att åklagaren får göra den bedömning som hon tycker att hon måste göra utifrån det. Men att det jag skrev handlade om ungdomar i asylprocessen och inte brottsprocesser. Jag är ingen rättsmedicinare. Vi begär ut alla åldersbedömningar som Rättsmedicinalverket har gjort under 2015 och 2016. Totalt 42 stycken. Samtliga är män och nästan alla har sökt uppehållstillstånd i Sverige. När vi granskar fallen i detalj ser vi hur stor betydelse kritiken mot röntgenmetoderna har fått. Och resultatet blir att svenska domstolar dömer olika. I en domstol skrivs åldern upp, i en annan lämnas den orörd. En asylsökande utan ID-handlingar uppger att han är 16 år. Han våldtar en 15-årig flicka när de båda är inskrivna på barn- och ungdomspsykiatrin. Men rättsmedicins bedömning visar att han i själva verket är minst 19,2 år. Något han senare också erkänner. Han betraktas som 19-åring och döms av Stockholms tingsrätt till rättspsykiatrisk vård med särskild utskrivningsprövning. Men 9 månader tidigare avgörs ett liknande fall i Göteborg som får en helt annan bedömning. Det gäller också våldtäkt, men mot ett barn. En kille utan ID-handlingar skrivs in hos Migrationsverket som 16 år gammal. Han våldtar en 9-årig pojke hemma hos en bekant. Rättsmedicin kommer fram till att han sannolikt är minst 19,2 år. Men domstolen håller med 16-åringen och kallar rättsmedicins undersökning för ålderstigen och dömer honom till ungdomsvård. Vi får ut 42 åldersbedömningar. Men hur många åklagare som valt att inte göra någon åldersbedömning när åldern på den misstänkte är okänd vet vi inte. Kan du förstå vilken påverkan du har haft på den här debatten när en åklagare bestämmer sig för att inte göra tandundersökning? Jag ska säga så här, att jag ägnade en sommar åt att skriva en instruktion för barnläkare om att göra medicinsk åldersbedömning. En instruktion som accepterades av Migrationsverket och Socialstyrelsen. Så känns det väldigt konstigt att du lägger det här på mig, som kanske är en av dem som har mest försökt att hitta en framkomlig väg i den här frågan. Där det inte finns några enkla lösningar, utan där vi måste försöka hitta något läge där man kan ta hänsyn till de här metodernas osäkerhet. Metoder som du ändå tycker att man ska använda inom rättsväsendet? Ja, det tycker jag. Efter den här intervjun vill Anders Hjern förtydliga sin kritik mot röntgenmetoderna. Att vuxna felaktigt placeras hos barn är oroande. Men det omvända, att barn placeras på vuxenboenden, innebär betydligt större risk för övergrepp, hävdar han. Så, hjärtligt välkomna allesammans här. Under arbetet med vårt reportage presenterar Socialstyrelsen en ny rapport om medicinska åldersbedömningar. I ett år har de utrett frågan och nu har de ändrat sig. Tand- och handledsröntgen bör inte göras för att bedöma 18-årsgränsen. Istället föreslår Socialstyrelsen en magnetkameraröntgen av knä och fotled. Men det dröjer. Först måste en studie göras. Och de metoder som man föreslår börjar man med att föreslå. Vi måste undersöka det vidare. Och tiden går. Det är nu det brinner, det måste göras. Vi kan inte vänta på en undersökning ett par år. Alla sanna 16-17-åringar, 15-åringar kommer då att visa sig vara över 18. Så att det är ett sätt att lägga en våt filt över hela verksamheten. Kan man säga att du är lite jävig här? För att du tjänar ju ändå pengar på detta, att skriva de här utlåtandena. Men ja, det hade jag gärna varit utanför. Det har varit ett ordentligt arbete. Det har varit mer än heltid. Men du kan ju tacka nej. Nej, det är väl närmast som en reaktion emot
barnläkarföreningen. Och att jag vet att ute i samhället så menar ju befolkningen att vi slipper in allt för många vuxna barn som barn i samhället. Det är drivkraften. Så det är en politisk fråga för dig? Nej, egentligen inte politisk. Mer en professionell. En professionell fråga. Jag har ju sysslat med det i 40 år och jag vet att metoderna är inte 100%, men de är bättre än en gissning från en tjänsteman på Migrationsverket. Förutom att bedöma tänder har Håkan Mörnstad en annan fritidssyssla. Här i Båstad är han känd för sitt engagemang i Bjärepartiet. Ett parti som för några veckor sedan föreslog att kommunen utreder möjligheten att göra egna åldersbedömningar. I februari i år grips en fjärde gärningsman misstänkt för våldtäkten på 23-åriga Helena. Han säger att han är 13 år. Men den här gången görs en åldersbedömning som visar att han har fullvuxna tänder. Ändå döms han till 8 månaders sluten ungdomsvård. I juli döms han igen till 2,5 års fängelse för grov stöld. I domen står att hans identitet fastställts av Interpol i Marocko. Han var 20 år när han våldtog Helena. Interpol i Marocko har också fastställt identiteten på gärningsman 1 som dömdes som 16-åring av Stockholms tingsrätt och Svea hovrätt. Även han var 20 år när han våldtog Helena. Riksåklagaren har nu begärt resning i högsta domstolen för att gärningsman 1 ska dömas till fängelse. Och efter klockan 5 är det dags att ålderstesta nästan alla ensamkommande flyktingungdomar. Masstesta minst 18 000, ja, säger migrationsminister Morgan Johansson idag. Men hur ska det gå till? I juni ger sig migrationsministern Morgan Johansson ut i debatten. Han vill inte vänta på Socialstyrelsens studie utan ger Rättsmedicinalverket i uppdrag att så snart det går börja med åldersbedömningar av asylsökande. Men de metoder Rättsmedicinalverket planerar att använda är samma metoder som Socialstyrelsen dömt ut. Under tiden fortsätter handläggare på Migrationsverket att gissa åldern på asylsökande. Hur kan ni garantera att det inte är en vuxen som ni skickar till den här kommunen? Det kan vi inte. Det vi säger till kommunen, vi lämnar över de här personerna, det är ju att vi har registrerat personen som ett mindre ensamkommande barn. Och vi har ju den under utredning. Kan ni idag garantera att det inte bor vuxna med barn på era HVB-hem för ensamkommande? Nej. Nej. Det kan vi inte. Det kan vi inte. Nej. Med tanke på det här med åldersbestämningen så kan vi inte det. Nej. Och det är vi fullt medvetna om. Så det är vår kommun och många andra kommuner i Sverige har det så här. Då säger vi välkomna till migrations- och justitieminister Morgan Johansson och Ola Mattsson från Rädda Barnen. Vad är din reaktion på reportaget? Att detta i grunden, som jag ser det, är en barnsäkerhetsfråga. Alltså när vi har hand om så pass många ungdomar och barn som vi har, då är det väldigt viktigt att se till att de inte far illa. Och vi har ju sett ett antal exempel där det faktiskt har blivit så. Där man på HVB-hem eller på de hemmen där ensamkommande barn och ungdomar vistas, att de då hamnar tillsammans med vuxna. Och det är
då utsätter man dem för en risk. Och därför så är det helt nödvändigt att bli bättre på att kontrollera ålder. Men varför har ni inte varit bra då? Möjligheterna till åldersbedömning har ju funnits länge och även har varit i andra länder. Ja, om du går tillbaka. Det här var en verksamhet som egentligen fungerade ganska bra ända fram till 2012. När Socialstyrelsen tog nya riktlinjer. Och då gav man barnläkarna en så stark ställning, i praktiken vetorätt, för om de här åldersbedömningarna överhuvudtaget skulle kunna genomföras. Vad var det för problem med det då? Ja, det innebar ju då att eftersom det finns ett stort motstånd hos många barnläkare, och det har vi också sett ju, så innebar det att det blir svårare och svårare för Migrationsverket och andra aktörer att beställa de här åldersbedömningarna. Och det har inneburit att successivt år för år så har det där minskat. Ända fram till ungefär förra hösten då det nästan var omöjligt att göra. Och det samtidigt då det kom nästan över 35 000 ensamkommande barn på samma år. Och det är därför som vi då agerade på det här nu och har gett ett uppdrag till Rättsmedelsverket att sätta igång med detta igen. Det handlar om barnsäkerhet, säger Morgan Johansson. Vad säger du efter reportaget? Ja, men jag reagerar ju som så många andra väldigt starkt på de här grova övergreppen som ni beskriver i reportaget. Och jag reagerar också på att en 12-åring som utsätts för det här övergreppet har befunnit sig på ett boende med personer som åtminstone är över tonåren och som ni beskriver här dessutom är vuxna. Det är givetvis oacceptabelt och en 12-åring ska inte befinna sig på ett sånt här boende utan ska finnas i ett boende som är adekvat för hans ålder. Men ni har ju inte slagit larm om att det är så här. Ni har ju tvärtom sagt att det är inte det här stora allvarliga problemet. Generalsekreteraren Elisabeth Ahlin pratade i Agenda och det handlade ju om de överdrifter som har funnits generellt under många år där man har beskrivit en stor grupp av ensamkommande som ljugande. Hon sa att det här är myter och råttan i pizzan och alltihopa det här, va? Hon sa också att vi är ute och tittar på det här. Vi har inte sett att det har funnits vuxna bland barnen. För då hade vi slagit larm. Ja, vi hade slagit larm om vi hade sett att det här har varit ett uppenbart problem med ett barnskyddsperspektiv. Ja, men är det inte det enligt dig? Ja, men om jag får prata till punkt så har det ju stora andra brister i mottagandet. Till exempel att barn på HVB-hem inte får tillgång till psykiatri. Att barn på HVB-hem blandas i åldersgrupper. Men det har ju larmats av andra, sådana som har jobbat på HVB-hem, många. Har ni inte blundat? Har ni varit blinda när ni har varit ute? Vi är ute och vi möter problem som att unga flickor bor ensamma med stora grupper pojkar. Vi har en hjälplinje för ensamkommande. Vi har haft 1100 samtal. Felaktiga åldrar på. Ja, vi har haft 1100 samtal till vår hjälplinje. Ett av de samtalen har handlat om det moraliska i att en person antagligen är äldre. Men de barnskyddsproblem som barnen ringer om till oss, det har handlat om övergrepp från personal på boendena. Att man utsätts för rasistiska attacker i familjehemmen. Alltså en lång rad brister som ligger helt utanför frågan om åldersbedömning. Men jag har varit ute och tittat, ni är ju ute. Vi är ute och tittat, absolut. Jag frågar då, vad är det då som ska gälla? Vad är det nya här nu då som du föreslår som migrations- och justitieminister? Ja, det nya är ju uppdraget vi gett till Rättsmedicinalverket att införskaffa materiel, att se till att och anställa personal så att man kan sätta igång med de här åldersbedömningarna igen. Jag tror också att en del tankar kanske har gått till gamla tiders försyndelser. En del tankarna går till skallmätning och allting sånt här som varit tidigare gamla liksom, fruktansvärda oförrätter. Och så har man då tänkt att ska vi nu ägna oss åt att till exempel titta på tänderna, mognadsprocessen, ska vi titta på knä och fotleder och så. Och då har tankarna gått på det hållet och då det här har man inte liksom velat eller vågat ta det. Jag läser ju det här att ni säger att nu ska en bedömning av personens ålder göras om man är tveksam. Migrationsverket har ju tidigare sagt att det är en frivillighet, man erbjuder detta frivilligt. Det är en kraftig förändring där alltså. Ja, nu säger vi att man ska ha en kapacitet så att man ska... Nej, det står ska en bedömning... Om man är tveksam, ja visst. Ja, om man säger att, men tidigare har det varit att man erbjuder det frivilligt, det är en förändring. Det är en förändring, ja visst. Efter att ha träffat Rättsmedicinalverket här så det de säger och det de planerar låter ur vårt perspektiv bra. Det är bra lösningar. Ni slukar det här med hull och hår nu. Socialstyrelsen till exempel. Ja.
De säger ju här, så sent bara för några månader sedan kommer de med en rapport. Man avråder handledsröntgen och handröntgen och tandröntgen. Men ni tycker att det heter... Det är som Rättsmedicinalverket utan att föregripa när de vill presentera sitt. Men det vi får veta från dem är att man tänker kombinera flera olika metoder. Och man kommer ha en ganska hög rättssäkerhet så som de beskriver det idag. Men här är en myndighet då. En myndighet, Socialstyrelsen, som avråder för att man ska bedöma 18-årsgränsen. För det är ju det handlar, under eller över 18 år. Och ändå så ska detta genomföras. Och nu är ni helt överens om detta. Ja, med tveksamma metoder. Jag skulle säga så här att detta är ingen exakt vetenskap. Det ska vi vara medvetna om. Men man kan få ett spann och kunna se på ett ungefär hur pass gammal en person är. Och sen så handlar det om med en viss sannolikhetsgrad. Och då handlar det om att kombinera olika metoder så att man kan komma så nära som möjligt. Men alternativet kan ju inte vara att inte göra någonting alls. Utan det, vi måste ändå kunna göra det så långt det bara går. Man hör ju på det att du är väldigt tveksam till att Barnläkarföreningen har agerat som de har gjort. Och att de nästan har fått vetorätt, som du säger. Det är då problemen är. Men den kritiken de har då, att det finns en risk att man bedömer en person som är ett barn som för gammal. Ja, men som sagt, det är ju ingen exakt vetenskap. Jag tror inte att man någonsin kommer kunna hitta en metod som ger oss den sanningen i alla fall. Men man kan alltid inom en viss sannolikhetsspann. Men det är ju allvarliga grejer. Kan det inte innebära att man kränker barn? Absolut, och det är därför vi ska ha medicinska åldersbedömningar. Men en del läkare har alltid nästan, ska jag säga, programmatiskt varit emot det här från början. Och det har inneburit ju att hela den här verksamheten, den här möjligheten, inte gick att genomföra. Och då har jag sagt att så där kan vi inte ha det. Utan vi måste ha fungerande åldersbedömningar i Sverige också. Tack så bra. Tack så mycket. Tack så bra. Tackar. Tack. Det här är ju högsta prio. Ja, men först, alltså någonting som måste vara med är ju såklart liksom problemet. Det är liksom utgångspunkten. Alltså när någon rapport har hållit på och rekat i 2-3 veckor och tänker att det här känns. Här har vi någonting som vi skulle kunna göra ett program om. Då samlas vi till startmöte. Men här står jag, Skolinspektionen lät kommunen själva ta hand om fallet och hade inget att anmärka fastän då detta upptagades. Och då har vi också en djävulens advokat med som har i uppgift att lyfta fram alla svagheterna. Det är flera skolor här. Alltså, om vi kan slå fast den här hypotesen med oskäligt höga betyg, då har vi ju mininivån säkrad. Vi vill ju att repidens allra svagaste punkt ska komma upp på bordet. Men då räcker det inte med att lärare på en skola säger att det är så. Det måste ju vara ett mönster som går igen över hela riket. Här säger vi ju generellt så. Just nu sitter våra reportrar och är beredda att svara på frågor från er tittare. Ni finner dem på våra sajt och i våra sociala medier. Nästa vecka är vi tillbaks. Då får ni träffa mannen som i 6 år jagats av svenska åklagare. Julian Assange håller sig undan på Ecuadors ambassad i London. Den svenska utredningen om våldtäkt har nu stått still i 6 år. Det är förödande både för det misstänkte och för målsäganden att det har dröjt så här länge. Nu är ett förhör på gång. Men hur har det kunnat ta sån tid? Och är det Sverige eller USA Assange fruktar? I would not want to give advice to Mr. Assange.